När jag först kom till tro på 1970-talet pågick en stor våg av intresse för den yttersta tiden. Min pappa, som inte var uppvuxen i en kristen familj, kom till tro när han hade sett spelfilmen A Thief in the Night, som handlar om uppryckandet och den yttersta tiden. När vår familj började gå i kyrkan minns jag hur predikanter åkte land och rike runt med stora lakan där framme med pilar åt alla möjliga håll som förklarade hur Bibelns profetior gick i uppfyllelse i vår tid. Man läste uppenbarelseboken i ena handen och dagstidningen i den andra och lät den ena tolka den andra och tvärtom. Och jag minns hur en klasskamrat frågade mig om det verkligen stod i Bibeln att världen skulle gå under år 2000. The Late Great Planet Earth var en bok av Hal Lindsey. New York Times beskrev den som den mest sålda faktaboken under 1970-talet. Den såldes i mer än 28 miljoner exemplar på engelska plus översättningar till olika språk. På svenska heter den Planetjordens befrielse. Den finns fortfarande att lyssna på ljudbökstjänster som Storytel. En andra våg av intresse kom på 1990-talet. Left Behind, eller Lämnad kvar, var en serie 16 romaner och 4 långfilmer om den yttersta tiden. Bara 12 av dessa böcker har kommit ut på svenska. Uppskattningsvis har 65 miljoner exemplar sålts runt om i världen. Det blev också 30 barnböcker och ett dataspel med samma tema. Ja, det finns onekligen en hel del intresse för den yttersta tiden. Och en hel del förvirring. Detta är den första delen i en serie på 3 videor där jag kommer att presentera de 3 vanligaste tolkningarna av just tusenårsriket. Bland dessa 3 stora tolkningar av tusenårsriket finns också lite varianter som vi kommer att titta på. Premillennialism säger att tusenårsriket är perioden mellan Kristi återkomst och den yttersta domen, det vill säga att Jesus återkomst äger rum före tusenårsriket, därav premillennialism. Under denna period så regerar Jesus på jorden och det är en tid av fred och rättvisa. Sedan följer den slutliga domen och en ny himmel och en ny jord. En variant av premillennialism är dispensationalism som lär att de troende tas till himlen i det så kallade uppryckandet, på engelska the rapture, vilket följs av vedermödan eller vedermödans tid. Efter denna tid kommer Jesus tillbaka till jorden tillsammans med troende människor från alla tidsåldrar och tusenårsriket börjar. Det är tolkningen som ligger bakom The Late Great Planet Earth och Lämnad kvar-serien. I den andra videon kommer vi att titta på postmillennialism. Postmillennialisten menar att Kristi återkomst och den yttersta domen är samma händelse och att de äger rum efter tusenårsriket. Dessa tusen år är en underbar tid i världshistorien där kyrkans evangelisation firar stora triumfer. Det ger fred och rättvisa på jorden och det här synsättet präglas av utvecklingsoptimism. Sedan följer Jesu återkomst, den slutliga domen och en ny himmel och en ny jord. I den tredje och sista delen av den här serien kommer vi att titta på amillennialism, där de tusen åren tolkas andligt. De tusen åren är hela perioden från Jesu tid fram till Kristi återkomst och den yttersta domen. Till skillnad från andra synsätt är detta en symbolisk tolkning och något synligt rike på jorden är det inte tal om. Tusenårsriket blir en bild av hur Jesus Kristus regerar i nuet. Vid historiens slut går Satan ut i en sista attack och sedan följer Jesu återkomst, den slutliga domen och en ny himmel och en ny jord. Premillennialism är som sagt ett perspektiv där tusenårsriket är en riktig tidsperiod mellan Kristi återkomst och den yttersta domen. Jesus kommer och väcker troende människor från alla tidsåldrar som kommer att regera tillsammans med Jesus som lever i fysisk gestalt i Jerusalem. Satan är bunden under dessa tusen år enligt Uppenbarelseboken 20 och världen kommer att njuta av fred och välstånd som aldrig förr.
Lejonet ska ligga tillsammans med lammet. Människor ska smida om sina svärd till plogbillar. Man ser en uppfyllelse av profetien som Jesaja gav i Jesaja kapitel 2, vers 3 och 4. Han ska döma mellan folken, skipa rätt bland alla folkslag. De ska smida om sina svärd till plogbillar och sina spjut till vingårdsknivar. Folken ska inte lyfta svärd mot varandra och aldrig mer övas för krig. En del premillennialister menar att det judiska templet ska återuppbyggas i Jerusalem. I slutet av de här 1000 åren släpps Satan tillfälligt loss för att leda ett sista kuppförsök mot Jesus. Det slutar i Harmageddon och Jesus slutliga seger över ondskan. Då väcks de gudlösa upp till att stå inför den sista domen och Jesus inleder sedan en ny himmel och en ny jord. Det var vanligt bland kyrkofäderna att se på världshistorien ungefär som skapelseveckan. Att det skulle gå 6000 år från skapelsen till Jesu återkomst som följs av 1000-årsriket som då motsvarar sabbaten eller vilodagen. Några kända representanter för detta perspektiv inkluderar Justinus Martyren, Irenaeus, Charles Spurgeon, George Ladd, Francis Schaeffer och bland levande teologer John Piper, Albert Muller, Don Carson och William Lane Craig. Augustinus började som premillennialist, men i hans senare texter verkar han ha gått över till amillennialism. Vilka är de främsta skälen till en premillennialistisk tolkning? Jo, för det första, premillennialisten menar att det är den mest naturliga tolkningen av texter som Uppenbarelseboken kapitel 20, verser 1-5. Efter det fick jag se en ängel komma ner från himlen. Han hade nyckeln till avgrunden och en stor kedja i sin hand. Han grep draken, den gamle ormen som är djävulen eller Satan, och band honom för 1000 år. Sedan kastade ängeln ner honom i avgrunden och låste den och förseglade den så att han inte kunde bedra folken förrän de 1000 åren hade gått. Men efter det måste han släppas lös igen för en kort tid. Jag såg också troner och på dem satte sig de som hade fått rätt att döma. Jag såg också de människor som hade halshuggits för Jesu vittnesbörd och Guds ord. De hade inte tillbett odjuret eller dess bild och hade inte tagit emot dess märke på sina pannor eller sina händer. De fick liv igen och regerade med Kristus i 1000 år. Men resten av de döda blev inte levande igen förrän de 1000 åren var över. Detta är den första uppståndelsen. Lycklig och helig är den som får vara med om den första uppståndelsen. Den andra döden har ingen makt över dem, utan de ska vara präster och Gud och Kristus och regera med honom i 1000 år. Förutom Uppenbarelseboken 20 finns det många andra texter som verkar lova ett fredsrike på jorden före det eviga tillståndet. I psalm 72, Jesaja kapitel 11 och 65, Zakaria 14 med mera. Representanter för andra perspektiv menar att en del av dessa texter kanske beskriver livet i den nya himlen och den nya jorden. Och att det är svårt att veta exakt när dessa löften ska gå i uppfyllelse och hur mycket som ska tolkas bokstavligt och hur mycket som är symboliskt. Premillennialister menar dock att texterna i psalm 72 och Zakaria 14 inte kan syfta på det eviga tillståndet eftersom de skriver fattiga, behövande och betryckta människor som ropar till Herren om hjälp. Premillennialister poängterar att både Uppenbarelseboken 20 och Johannes evangeliet 5 verkar beskriva två skilda uppståndelser, för troende människor först och sen för resten. Att de gudlösas uppståndelse kommer i slutet av de 1000 åren är tydligt i Uppenbarelseboken. I Johannes är det dock inte tydligt när dessa två uppståndelser sker, men att det är olika uppståndelser för olika grupper och olika mål är tydligt. För det tredje menar premillennialister som invändning mot amillennialister så säger de att vi nu under kyrkans tidsålder inte ser att de heliga regerar tillsammans med Kristus. Det verkar vara ett löfte vars uppfyllelse ännu ligger i framtiden. Det står ingenstans i Bibeln att troende människor i dagsläget eller i mellantillståndet regerar tillsammans med Kristus.
Nu på alla tre tolkningar av tusenårsriket finns det varianter som på ett eller annat sätt är mer extrema. Den extrema varianten på premillennialism är dispensationalistisk premillennialism. Dispensationalism utvecklades på 1800-talet av engelsmannen John Nelson Darby. Några kända representanter för detta perspektiv inkluderar Left Behind-böckerna John MacArthur, Norman Geisler, Levi Petrus och Ulf Ekman, åtminstone under hans tid på Livets Ord. Jag vet inte riktigt hur han tänker nu. Dispensationalism är ett helt system för att förstå Guds olika sätt att regera över världen vid olika epoker i världens historia. När det gäller den yttersta tiden lägger dispensationalister till en extra återkomst. Jesus kommer först för sin kyrka och sedan med sin kyrka 7 år senare. Den första händelsen och den nästa händelsen i den eskatologiska kronologin är uppryckandet. Det är när Jesus plötsligt kommer ner mot jorden och döda troende människor väcks till liv igen och troende människor som då lever rycks upp till himlen. Den vanligaste texten som dispensationalister anför som stöd för uppryckandet är 1 Thessalonikerbrevet kapitel 4 och verser 15-17. Vi vill meddela er det som Herren själv har lärt oss. Vi som fortfarande lever när Herren kommer tillbaka ska inte komma före de döda. När Herren själv kommer ner från himlen och en befallning hörs, ljudet av en ärkeängels röst och en Guds trumpet, då ska alla som har dött i Kristus uppstå först. Och efter det ska vi som fortfarande lever och finns kvar på jorden föras bort bland molnen tillsammans med dem för att möta Herren i luften. Och sedan ska vi för alltid vara med honom. Och 1 Korinthierbrevet kapitel 15, vers 51 och 52. Men jag berättar en hemlighet. En del av oss kommer inte att dö. Men vi ska alla förvandlas blixtsnabbt på ett enda ögonblick när den sista trumpeten ljuder. För den kommer att ljuda och då uppstår de döda i oförgänglighet och vi förvandlas. Efter uppryckandet kommer en 7-årig period som heter vedermödan. Allting på jorden kommer att urarta. Troende människors frånvaro innebär att den helige anden inte heller är närvarande och verksam. Då brakar hela helvetet loss. Bland annat kommer en antikrist att stiga fram som kräver människors villkorslösa lojalitet och tillbedjan. Det judiska folket kommer att inse att Jesus faktiskt är den efterlängtade messias och kommer att omvända sig i stora skaror. I samband med detta kommer judar från hela världen att flytta tillbaka till Israel, det utlovade landet. Många av de tecken som föregår Jesu återkomst äger rum under den här tiden. Strax efter den tidens lidanden ska solen förmörkas och månen mista sitt sken. Stjärnorna ska falla från skyn och himlens makter skakas. Då ska människosonens tecken synas på himlen och då ska alla jordens stammar höja klagorop. Och man ska få se människosonen komma på himlens moln med stor makt och stor härlighet. Och han ska sända ut sina änglar vid ljudet av en stor basun och de ska samla hans utvalda från de 4 väderstrecken från himlens ena gräns till den andra. Jag har inte tid med en ordentlig utvärdering av dispensationalism som system men ska bara nämna en sak. Ett problem med att hävda att uppenbarelseboken enbart handlar om framtiden är att den då egentligen inte skulle ha haft någon större betydelse för de ursprungliga läsarna. Vilken tröst skulle det vara för förtryckta människor på Johannes tid att veta att Gud om många tusen år skulle skipa en slutlig rättvisa? Johannes verkar också mena i uppenbarelseboken kapitel 1 och vers 1 att han skriver om sånt som snart skulle ske. I del 2 av den här videoserien kommer jag att presentera postmillennialism. Vi ses!